Tema hälsa, mat och kostcirkeln. Kostcirkeln. För SFI. Kostcirkeln består av 7 olika delar. Frukt och bär, grönsaker, potatis och rotfrukter, bröd, mjöl och gryn, matfett, fisk, kött och ägg och mjölkprodukter. Det är viktigt att äta mat från alla delar i kostcirkeln varje dag. Vi tränar på bra ord att kunna när vi pratar om mat och kostcirkeln. Kost är samma som mat. Här är kostcirkeln. Vi tittar på ord. Vi tränar uttal och sätter orden i rätt ordklass. Innehåller, hälsosam, god, frukost, färsk, måltid, choklad, energi, näringsämnen, äter. Vilken ordklass tillhör orden? Pausa filmen och fundera en stund. Innehåller är verb. Innehåller, innehöll, innehållit. Hälsosam är adjektiv. Hälsosam, hälsosammare, hälsosammast. God är adjektiv. God, godare, godast. Frukost är substantiv. En frukost, frukostar. Färsk är adjektiv. Färsk, färskare, färskast. Måltid är substantiv. En måltid, måltider. Choklad är substantiv. Choklad, en choklad. Samma i plural, choklad. Energi är substantiv. En energi, energier. Näringsämnen är substantiv. Ett näringsämne, näringsämnen. Äter är verb. Äter, åt, ätit. Unna sig är verb. Unna sig, unnade sig, unnat sig. Matlåda är substantiv. En matlåda, matlådor. Efterrätt är substantiv. En efterrätt, efterrätter. Viktig är adjektiv. Viktig, viktigare, viktigast. Maträtt. Maträtt är substantiv. En maträtt, maträtter.
Näringsriktig är adjektiv. Näringsriktig, mer näringsriktig, mest näringsriktig. Socker är substantiv. Ett socker, socker. Mellanmål är substantiv. Ett mellanmål, mellanmål. Regelbundet är adjektiv. Regelbundet, mer regelbundet, mest regelbundet. Middag är substantiv. En middag, middagar. Äter är verb. Äter, åt, ätit. Räcker är verb. Räcker, räckte, räckt. Lagar är verb. Lagar, lagade, lagat. Smörgås är substantiv. En smörgås, smörgåsar. Följer är verb. Följer, följde, följt. Nyttig är adjektiv. Nyttig, nyttigare, nyttigast. Recept är substantiv. Ett recept, recept. Mat är substantiv. En mat, mat. Kostcirkel är substantiv. En kostcirkel, kostcirklar. Maten som vi äter ska vara god, hälsosam och näringsriktig. Den ska också ge oss energi. Den mesta maten innehåller många näringsämnen. I kostcirkeln kan du se olika grupper av mat. Det är viktigt att äta från kostcirkelns alla grupper varje dag. Det är viktigt att äta regelbundet. Alla måltider är viktiga. Frukost, mellanmål, lunch, mellanmål, middag. 5 gånger per dag är bra att äta. Det är bra att laga maten själv och det finns många olika maträtter. Du kan följa ett recept eller låta fantasin bestämma. Om det blir mat över så räcker det till en matlåda. När du äter mellanmål är en nyttig smörgås eller en färsk frukt ett bra alternativ. Ibland kan du unna dig en bit choklad eller en efterrätt också. Lycka till!